Hej allesammans och välkomna tillbaka till en adventskalenderöppning. Och idag gör vi ingenting mindre än Lush adventskalender. Det här är faktiskt den andra adventskalendern som jag köpte i år. Och nu är den äntligen här. Det var ett förköp som Lush hade. Och anledningen till att den är så himla sen, det är för att produkterna här i, mycket av Lush grejer är ju färska, så att de vill ju att folk ska, alltså att de ska fortsätta att vara färska givetvis över jul. Alltså det här måste vara årets finaste adventskalender. Alltså den har såna här små latches, den är liksom i papp. Den har till och med såna här små som man kan bära den i. Den är så jädrans fin alltså. Den är tung. Den är riktigt tung. Alltså jag hade tänkt, nu ska vi se om jag kan snurra så ni kanske ser lite grann. Jag hade inte tänkt att behålla den här överhuvudtaget, men alltså den är så himla fin så jag får se lite hur jag gör. Den är verkligen så fin. Det första som jag tänkte på direkt när jag öppnade den här, det är att den här doftar som en dröm. Har man någonsin stått vid badbomberna på Lush så vet man precis hur det brukar dofta där. Det här är som en koncentrerad puff som bara kommer. Så den är helt enkelt så här. Nu ska vi se. Och i den här så är det liksom som lager som man drar upp då. Och jag är mycket taggad. Jag antar att de första är här. Så jag tror att vi gör så här. Att jag stänger den här. Stänger den här på. Nu ska vi se. Så att vi lättare kan se vad som är här i. Låt oss öppna Lush adventskalender 2020. Och jag vill också säga att jag köpte den här själv. Jag har betalat 2500 kronor för den. Så det är inte en billig adventskalender. Och jag är medveten om det. Och jag är också medveten om att det kommer vara mycket badgrejer i den här. Och jag har inget badkar längre. Jag vet det. Men jag kunde inte hålla mig ändå. Bara så ni vet det. Lucka nummer ett då. Det är liksom så här lite skydds. Papper här i. Åh gud, det här kommer aldrig gå. Oh, här är först en badbomb. Nu ska jag vara väldigt försiktig med de här då. I första så har vi en jättesöt liten tomte som doftar fantastiskt. Jag är inte så jätteinsatt på Lush badbomber för att jag har inte badkar längre. Och när vi bodde i Kalmar så hade vi badkar, badade väldigt mycket. Men då hade vi inte Lush i närheten, så vi köpte bara typ när vi var i Göteborg och så. Doftar helt fantastiskt, det är en liten tomte och den är så gullig. Jag önskade att det kom en liten sån här, vad heter det, små papper till som man hade kunnat, vad ska man säga, som man hade kunnat slå in de här igen och lägga dem på hyllan liksom. Men man kanske, tanken är kanske att man ska ha dem i de här fina lådorna. Lucka nummer två, så jag kan inte säga, som det var det jag skulle säga, att jag kan inte säga så himla mycket om dofterna. För det kan de inte. Vad är det här då? Någon typ av kaka. Oh, det här är, de här. Det här är Snow Fairy. Det är min favoritdoft. Alla som känner mig och har varit med mig någon gång på Lush vet att jag älskar Snow Fairy. Jag har Snow Fairy dusch, jag har Snow Fairy kroppsbalsam som tog slut igår förresten. Och den här är helt fantastisk. Jag tyckte, undrar om jag ska göra så här bara. Jag tyckte att på insidan av den här lilla Lush-lådan, ska bara få upp den igen. Jag ska bara inte tappa den här så att alla badbomber flyger iväg. Så tyckte jag, men snälla, vad är det här då? Så, här tyckte jag, jag vet inte om ni ser, så är det ett litet kuvert. Och jag undrar, nej, det är bara ett postcard. Jag trodde det skulle vara som en liten ingredienslista eller någonting. Men jag hade onekligen fel. Shit, för jag kan ju inte alla produkter från Lush. Jag har väldigt mycket från Lush, men jag kan inte allting. Men det här var, om inte jag missminner mig, en shampoo-kaka. Eller en balsamkaka. Jag älskar Snow Fairy-serien i alla fall. Det är den bästa, den är söt allting. Den finns som mist. Och oh my god, jag var för några veckor sedan, någon månad sedan nu till och med, på Lush Kungstorget här i Göteborg. Vilken butik, vilka härliga människor som jobbar där inne. Side note. Och då plockade jag med mig flera stycken Snow Fairy grejer. Bland annat misten i den här. Åh, så gott! Okej. Lucka nummer tre. I lucka nummer tre så har vi, här har vi en body milk i Celebrate. Det är en orange och lime essential oils i den. Och den är då till för att återfukta huden. Ska vi se här. Ska vi se här. Jag får inte upp den här. Sorry. Superfräsch, super lime, super citrusig. Liten body milk. Gud vad roligt. 100 gram. Helt OK storlek.
Som sagt, det är en dyr kalender, men jag vet att det är mycket full size grejer liksom. Uff, det doftar så mycket här nu. Här har vi någonting annat. Okej, är det här en tvål eller? Gud, jag skulle haft kanske lite instruktioner, insåg jag nu. Jag ber så mycket om ursäkt. Jag tror att det här är en tvål. Det här är... Oh my god, det ser ut som en liten stjärna. Den här doftar helt galet gott. Jag tror att den här är en tvål, för den känns lite såhär glycerinig, förstår ni? När man rör tvålen, den luktar helt fantastiskt. Gud, jag kommer inte kunna... Jag kommer inte kunna sälja de här grejerna eller ge bort dem här. Jag kommer behålla allting. Förutom badbomberna då. Men gud så roligt. Den smälter ganska fort i handen när jag håller i den. Så jag kan inte hålla den för länge. Den luktar sött. Lite citrus, lite fräscht. I love it. Som sagt, jag kommer ju att lägga in en ganska lång... Jag borde haft någon lite sån här... jag får torka på mjukisbyxorna. Jag kommer ha en ganska lång sammanfattning så ni ser alla produkter. Så att ni själva kan titta upp produkterna. För att jag är ledsen, men jag kan dem inte bra nog. Lucka nummer 5. I lucka nummer 5 så har vi deras Sleepy Shower Gel. Och det här är en shower gel, det här är en av Fredriks favoritdofter. Och det här är en typ, jag vet inte riktigt, vi kanske kan läsa på den här. Wash of oat milk och carrageen extract. Den har, gud, jag insåg att jag är jätteledsen. Men det här är i alla fall en jätte lavender. Alltså den har en stark lavendeldoft och den har lite andra så här lite kryddigare grejer. Fredrik älskar den här, vi har haft den i flera omgångar i den hårda tvålen. Jag älskar ju Lush hårda tvålar, jag tycker de är helt fantastiskt bra. Och den här i slip är jättekul, den här kommer Fredrik bli jätteglad över. Vad var det här då? 5 6 Nej. Jo. Nu ska vi se här. I lucka nummer 6 så har vi deras Sakura Body Lotion. Det här är en jasmin och citrus body lotion i ett litet fetare, alltså variant. Den här är jättefräsch, den har ganska tydlig not av jasmin tycker jag. Väldigt blommig utan att kännas tung. De här är jättehärliga, de är väldigt tjocka och härliga. Jag har en variant av de här vid mitt sängbord nu, inte Sakura men en annan av deras mer så här, lite tjockare body lotions. Det står att det är Bring on springtime, Sicilian lemon oil som tillsammans med jasmin, mimosa och apelsin ger lite vårkänslor. Roligt, riktigt bra mix av produkter hittills. Lucka nummer 7 är den här stora. Jag undrar vad det är. En badbomb kanske? En jättestor någonting. Men gud, det här är en badbomb va? Den här luktar lite kanel. Det är i alla fall en badbomb och den är enorm. Det här är också grejen med Lush badbomber. De kanske kostar lite grann men de är så stora. Men den här har man kunnat ha i typ 3 stycken bad. Den här luktar helt fantastiskt. Jag kan inte hålla dem alldeles för länge. Jag blir så himla, tur att jag hade på mig mjukisbyxor. Som ni ser har jag inget smink och ingenting idag för att jag är så trött. Jag hade inte tänkt att filma idag men så kom den här hem så jag var tvungen att göra det. Så 2 badbomber hittills. Jag tror att det här är som sagt en shampoo eller balsamkaka. Och sedan är den där tvålen då. Så än så länge riktigt bra mix. I lucka nummer 8 så är det... Oj, jag vet inte vad du är för något. Det här är någonting med pepparmint. Det här luktar polkagris deluxe. Är du en tvål? Eller är du en badbomb? Jag vet inte vad du är för något, jag är ledsen. Men varför står det ingenstans? Hur ska jag kunna gissa? Jag förstår ju att det står bakom eller under eller så på något sätt, men jag... Jag vill inte spoila hela kalendern, jag vill bli överraskad. Det här tror jag är, fast den känns också lite så här. Nej, det måste vara en badbomb. Men om vi återgår till doften så är det jättemycket polkagris. Och den är lite söt med det här pepparmintiga. Shit vad god. Snacka om att det är lyxigt eller. Jag kanske får kvar alla de här och tvinga Fredrik att ta in på hotell med mig. Så vi får testa det. I lucka nummer 9 så har vi Coconut Snow Body Lotion. Det här är en tropical snowstorm av ros, coconut och lemongrass. Jag är inte världens biggest fan av coconut men jag har börjat come around lite senaste tiden.
Åh jävlar vilken tropisk storm. Det var bara lite liten hint utav kokorna, inte alls mycket. Gud vad trevligt. Någonting jag måste säga dock är att hittills så har vi fått 3 stycken lotion och body milk. Alltså jag förstår att det är enkelt att skicka med en sån här, men jag hade hellre sett, och jag hoppas att det kommer någonting, lite mer kanske ansiktsmasker eller lite så, för att det ska bli mer en ja men ett mer representativt på Lush sortiment. Den här luktar skitgott verkligen. Shit vad jag kommer lukta gott nu. Åh, jag får inte tappa något idag. Det är viktigt när de här är så fina. Och det är 9, då tar vi 10 i luckan nummer bredvid. Åh, det är Hippon. Ja. När jag var på Lush sist så demonstrerade hon den här för mig. Åh, jag kommer inte ihåg vad den här doften, jag kan inte beskriva doften, ni vet det. Men den här är så härlig och det är som en liten hippo. Och den är så gullig och så blir det glitter härifrån. Som givetvis inte är i plast när man lägger den i vatten. Den här ska jag definitivt, hur mycket jag än tycker om den själv, lämna till min lilla systerdotter. För hon kommer älska den här, hon kommer dö när hon ser den här. Hon kommer dö. Jag kommer ihåg hur fin den här var när de visade mig den i butiken. Oh my god. Lucka nummer 11. Vi har fått en lip scrub i deras, vad heter det? I deras festive doft. Och det här är candy cane. Åh, som har spilt överallt. Den har spilt där också. Den är inte påskruvad, så det är lite överallt. Mm, den här får jag behålla själv då, för att jag kan ju inte... Åh gud vad det flyger runt grejer, doftar här nu. För att jag kan ju inte lämna bort något som är öppet. Men det här är en, åh gud vad det kliar min näsa nu. Det här Lush-kalendern kommer vara döden för min migrän idag, kände jag. När det blir så mycket doft. Men fantastiskt gott. Söt candy cane. Åh, lip scrub. Var det allt? Nej, vi har en till här. Lucka 12. Och i lucka nummer 12 så har vi deras... Åh! Det här var den som Emma och jag pratade om. Gud, jag kan inte sluta klia näsan nu. Inte för att det är något konstigt, utan det är bara jag som är så himla känslig mot dofter ibland. Det här är i alla fall deras ponche. Ponché, oklart, shower gel. Och det var någon som Emma kände, som hon, oj, oh, den flög upp lite när jag skulle bara dofta på den. Åh, det går bra nu hörni. Som någon, oj, absolut älskade den här, men som inte kunde köpa hela kalendern bara för den här. Det är i alla fall en väldigt punchpackad då. Den är bright och fruity, den har orange och en kick av cinnamon. Frågan är, jag kanske inbillar mig, men jag upplever att de här två doftar extremt likt varandra. Roligt! Shower gel! Då har vi öppnat alla luckor i den här första då. I think. Jag ska bara riva upp allting. Jag tror det. Där har vi den. Då lägger jag den här delen på golvet. Och så hoppas jag att min hund nu inte då... Nej då, han låg och sov. Han bryr sig inte. Tur att jag har respekt för hans sovregler, hörni. Oj. 13 har vi här uppe. Frågan är, jag tror att jag kan göra så här också. Ska se här. Om jag kan. Den är så fin, men jag vet inte om jag tycker att det är den smidigaste kalendern jag har öppnat i år. Det är definitivt inte den smidigaste videon jag har gjort i år. Nej, jag får inte upp den. Det här är ett senare projekt. Jag har inte ork och jag har inte tid för det här idag. Vi öppnar lucka nummer 13. Och om luckan kan hålla sig borta. Det är lucka nummer 13. Den här tittade jag också på. Den här köpte jag nästan till Moa då, tror jag. Ja, det gjorde jag. Det här är som ett liten, det ser ut som en guldgrej. Och sen så är det som en ribbon här uppe. Jättehärlig. Det här är någonting som jag märkt nu på flera produkter. Mycket av det är blått. För att de här, eller om det är förpackningen, har liksom smetat av sig på dem. Och det är inte alls så kul, men kolla här. Jag vet inte om ni hör, men det här var inte varför jag ville köpa den till Moa då, min systerdotter. Och det är för att det inuti den här så är det någonting. Jag kommer inte ihåg om det var små pengar eller vad det var, men det här är som en present liksom. Så himla roligt. Får ställa den borta här försiktigt. Jag blir väldigt, väldigt guldig av den här. Som sagt, tur att jag har mjukisbrallor på mig. Lucka nummer 14. Oj! I lucka nummer 14 så har vi fått ifrån deras perfume library, alltså deras dofter, så har vi fått en fresh ass. Jag vet inte riktigt hur jag ska beskriva dig min vän. Nu ska vi se.
Oavsett, det står ingen här i alla fall. Alltså det står ingen grej. Nu doftar det så mycket här så det är lite svårt att, utan att behöva spruta med den. Fuck it. Jag gör ett sprut, även om jag är bort den så får det vara. Ska vi se. Oj, verkligen en fräsch doft. Lite gräs, lite skog, lite lite citrus. Supertrevlig doft. Och nu är det så mycket dofter här. Så himla kul. Roligt med en parfym från Lush. Jag äger inte den enda parfymen från Lush förutom deras typ sprayer som är typ mer en body splash. Som jag älskar. Men åh, ju längre jag luktar på den där så doftar den där helt fantastiskt. Superfräsch, ganska vuxen doft. Inte söt. Men inte heller kryddig, ni vet att jag har lite svårt för det. Doftar jättegott. Lucka nummer 15. We have a bath bomb. Och det är en rund bath bomb. Mm. Åh, den här luktar som en gå in i en godisbutik. Supergott, jätteliten söt bath bomb. I love it, jag är så rädd att jag ska råka slå sönder bath bomberna. Det är inte bra. Lucka nummer 16. Oh my god! Nej! Nej, vad gulligt, kolla! Det är som en tomte som där det liksom fötterna sticker upp. Det här är också en badbomb tror jag. Men de här känns som att det här är tvål. Mm, jättesöt! Då tänker jag att man kan slänga i den här och sen så när de här liksom har smält ifrån badbomben så kan man använda det som en tvål. Jätterolig grej, gud vilken söt liten juletomte. Oh my god, ni ska se mina byxor ser ut just nu. Jättegullig. Det var 16. Låt oss ta 17. Där är en tvål. Och jag tror att det är min favorittvål som jag har i badrummet. Ja! Åh, det är det. Det här är en av mina absoluta favorittvålar ifrån Lush. Och den heter någonting med päron. Jag kommer inte ihåg det bara för det. Mm, det här är en av mina favorittvålar. Jag har den här i mitt badrum as we speak. Alltså den här är magisk, men som sagt, jag har sagt det förut, jag säger det igen. Jag älskar, jag ska inte hålla den för länge för den smälter lite i händerna om man håller den för länge. Absolut magisk, men jag älskar Lush handtvålar, eller de här, de går givetvis samlat med till händerna, men de här som är vad heter det? Ja men hårda tvålar, jag tycker de är jättetrevliga, de är jättebra och man blir inte alls lika torr om händerna, och det är precis lika hygieniskt som någonting annat. Lucka nummer 18. Ska vi se här, mycket sånt här litet plupp. I lucka nummer 18 så har vi Dream Cream, deras hand och body lotion. Den här har jag gjort slut på i år. Jag tror att det var i början av året. Jag tror att jag hade den igång förra förra julen eller förra vintern vid datorn så här. Så att jag kunde fylla på. Jättetrevlig. Trevlig lotion som sjunker in snabbt men ändå lämnar mycket fukt. Perfekt, du vet, när man sitter vid tempo och sånt. Man bara vill ha någonting för att man börjar bli torr. Absolut supertrevlig. Men en till lotion. Alltså, ja, de har haft en ganska bra mix tycker jag hittills. Vi har parfymen, vi har skrubben, vi har badbomber där. Jag förstod att det skulle vara mycket badbomber. Det är liksom Lush-grej, så det är okej. Okay. Jag önskar att jag hade, jag önskar bara att det var lite mer annat. 18. Där drar vi till med, men gud vad sött. Oh my god. Gud, det här luktar som en godis eller en bakelse. Jag vet inte hur jag ska beskriva den, men helt, helt fantastiskt. Om ni vet minsta lilla om grejerna som jag öppnar, skriv gärna en kommentar här nere för videon. Och dela med er till andra så kan ni sitta och scrolla ner i kommentarsfältet. Svara gärna på varandras kommentarer. Och så, bara för att inte jag kan allting, så kan ni säkerligen inte. Den här luktar, nej vet ni vad det luktar? Åh helvete, nu kommer jag på vad det är. Har ni någonsin druckit en Malibu och mjölkdrink? Det är så den luktar, skitgott. Men, jag tänker bara på min tid som student. Och den, ja, den var bra. 20. I lucka nummer 20 så har jag en Yognog shower gel. Den här har också sprungit iväg. Den här har också exploderat lite. Yognoggen shower gel. Standard, jättetrevlig. Den skimrar som ni ser. Absolut fantastisk shower gel. Verkligen en omtyckt doft. Jättebra val. 21. Den har jag här i hörnet. Ska vi se här. Shower scrub har vi fått.
Vi har fått deras Orange Shower Scrub. Och den här är fullpackad med vitamin C och massa härliga goa brightening sea salt scrub. Oh, hopp hopp. Den här luktar som det här är det första hela kalendern som jag bara. Det här är, om ni har doftat ner någon gång i en Soda Stream Fanta liksom koncentrat, så är det vad den här luktar. Säkert jättetrevlig. Älskar skrubborna från Lush. Det här var inte min doft, kan jag säga. Inte alls. Men kul med scrub. Bra, bra, bra. Det har jag inget emot. 21, 22. Oh, en candy cane. Oh my god. Kolla. En badbomb som är en candy cane. Mm. Jag luktar lika gott och härligt som candy cane i den här. Det kanske är samma doft. Åh, oh, oh. Jag ska definitivt. Min systerdotter kommer antagligen få ganska mycket av de här badbomberna. Men jag ska definitivt ta 2-3 stycken. Som jag och Fredrik kanske kan använda på något vis. Badbomberna blir ju inte dåliga jättesnabbt direkt. Så jag kan definitivt behålla lite, men alltså wow. Ett jättebra tips om ni har lite badbombers från en sån här grej är att ställa dem i en skål på ett torrt ställe, men i ert badrum, för det luktar helt fantastiskt gott där inne. Det var 22, va? Då är det 2 stycken luckor kvar. 23 och 24. Åh. Oh. Åh. Oh. Wow, alltså de är så fina badbomberna. Oh! You smell a lot. Det var samma sak det här, den har den här lite pepparmintiga, ganska stickiga grejen. Blir fett glittrig av den här. Det är så mycket grejer i luften här nu. Men en jättesöt liten badbomb. Som också doftar här lite julig, peppar, kakigt. Tänkte jag säga, nej. Peppar, mintigt. Jättetrevligt. Jag vet inte vad jag ska sätta ner den här, vet ni vad? Jag tror faktiskt att jag får sätta tillbaka den här lite bara. För att jag är rädd att de ska åka ner ifall jag bygger för höga bord framför mig. Och i lucka nummer 24 så är det en badbomb! Och det är en badbomb också utav de här lite fräscha. Den här luktar som sån här, det luktar en blomma, men jag kan inte säga vilken blomma det är. Men en badbomb. Jag önskar att det hade varit något lite större i den sista. Om jag ska vara ärlig. Att de hade liksom ended with a bag. Kanske parfymen typ. Men jättekul. Jag visste att det skulle vara jättemycket badbomber i den här. Jag visste det. Och jag vet också att jag inte har ett badkar. Men om man älskar bada, då är det här kalendern för dig. Jag vet att de här alltid säljer löjligt mycket slut och jag ville visa dem för att de är alltid så extremt fina. Och sådär, jag älskar Lush, de gör några av marknadens bästa produkter. Ärligt talat, jag älskar jättemycket från märket. Hade vi haft badkar, då hade jag gett en sån här till Fredrik varje år för att han hade dött av lycka. Så himla fin grej. Jag älskar allt det här. Jättekul. Lite mycket body lotions, jag hade gärna sett kanske en ansiktsmask. Kanske en hårprodukt. Nu tror jag som sagt att den här är från Snow Fairy. Jag har för mig att den här är det, men jag måste kolla för jag älskar Snow Fairy. Men en jättetrevlig adventskalender, verkligen. Jag är så glad. För den här börjar ta slut, tvålen. Och jag kommer inte ihåg vad den heter nu bara för det. För att det är så mycket i min hjärna idag. Men så himla rolig kalender. Tack så mycket för att ni tittade på dagens video. Ha en jättebra dag. Och sen så syns vi igen i min nästa video. Hejdå!